Herr ordförande, klockan är nu 13.02. Ja. Oj. 13.02, ja. Det är någon 01 då, ja. Men då är det ju dags att inleda. Och då säger jag välkomna hit allihopa. Mitt namn är Peter Linde. Och det är ju så att det här observatoriet, Tycke-Bra-observatoriet, som ni alltså befinner er på, drivs av ett astronomiskt sällskap som heter Tycke-Bra-sällskap, i vilket jag råkar vara ordförande. Vi har alltså sedan ett antal år tillbaka en tradition som består i att vi inte bara sysslar med nördastronomi, utan även med konstastronomi, så att säga. Det vill säga, varje påsk så hänger vi ju på lite detta med att det finns konst överallt i Sydsverige. Och försöker öka lite snålskjuts på det, kan man säga. Och det har vi lyckats väldigt bra med, tycker vi. Det är det fjärde året nu som vi har utställningen. Femte. Det är det femte året och den sjätte utställningen. Ja, okej. Okay. Så att de andra här som rättar mig med all rätt, om man säger så, är Ulf Johansson. Så vi är just vår kulturastronomi-expert och den som driver de många av de här projekten, inklusive detta här idag. Jag ska inte bli långvarig, men jag vill ju gärna be er att ta chansen att komma hit vid andra tillfällen också, när det inte är konst kanske, men där däremot är stjärnor. Och alla vi som sysslar med astronomi vet ju att det inte är så stor skillnad mellan konst och astronomi. Det är väldigt många estetiska värden inom det vi sysslar med. Så att vi gör en liten inblick nu. Jag ska berätta då att det finns ju lite tilltog och dryck här bak. Och vi har ett antal av våra egna medlemmar på plats, så de som är i det här upphandeln nu. Så kan ni anföra dem hur mycket ni vill med frågor och sådär. Har ni reda på det? Vi har inga namn på oss, det borde vi haft kanske. Om en halvtimme så kommer vi också att premiärvisa en video som väsentligen innehåller just estetiska, men också då astronomiska inslag. Så att... välkomna hit, och Sylvia Björk är kulturnämndens ordförande i Malmö, och vi hälsar dig speciellt välkomna hit. Hon offrar sin tid idag, det är ju långfredag och helg, på att hjälpa oss att inviga en utställning. Varsågod. Tack så mycket, jag ser inte det som ett offer. Jag blev glad att jag fick två stycken mejl faktiskt. Först en förfrågan om kan du komma hit, och så tänkte jag, ja, jag orkar inte, jag hinner inte. Och så fick jag ett till, så tänkte jag, nej, jag måste nog åka in. Det är faktiskt första gången som jag är här. Trots att jag är Malmöbo, eller egentligen är jag Limhamnstös från början. Varit i Moxie några gånger, men inte särskilt mycket. Har man liksom ingen man känner här på något sätt, så är man ju inte här heller. Och därför har jag inte varit här. Men jag har ju fått en rundvandring nu, och detta är ju fantastiskt. Så att jag är glad att jag fick lov att komma hit och att jag bestämde mig för att göra det. Och jag ska inte hålla något långt tal, utan det är ju inte jag som är huvudpersonen. För huvudpersonerna står ju faktiskt där borta, som har producerat otroligt spännande konstverk. Rymdkonst och konstrymd och allt vad ni kallade det. Så det får ni ju förklara sen när folk vill gå förbi. Kulturen för mig och för Malmö stad är ju faktiskt oerhört viktig. För samhället i stort, som är skit för mycket annat. När människor mår dåligt, när människor av olika anledningar hamnar på sned, men också inte kan fylla sin fritid, så är kulturen väldigt viktig. Man mår bra. Tänk er själv om vi skulle ta bort all litteratur, all konst, all offentlig konst, och säga att det här kostar för mycket pengar, så här kan vi inte ha det. Vad händer då med människor? Det kan ju vara ett spännande projekt i sig. För jag tror att man blir påverkad när man vandrar omkring. Även om vi inte alltid hinner stanna upp och titta, så är vi så vana vid att det hänger saker på väggarna. Där står statyer när vi går ut i stan och så. Och konsten är ju naturligtvis livsviktig. Konst är som rymden, känner jag. Jag kan ju ingenting om rymden. Jag är helt övertygad om att det är liv. Frågan är hur de ser ut. Det är lite grann så, frågan är ju sådana överdrivna kanske. Jag menar, det har ju skickats iväg både raketer och allt vad de har gjort, och det har ju kommit tillbaka att det faktiskt är saker som händer i rymden. Och så är det ju faktiskt med konst också.
Alltså, där är ju inte en människa som kan gå förbi ett konstverk, var det än är, utan att få en tanke. Vilket mög, vad är detta för någonting? Eller, vad fin, jag ser min farmor här i hörna. Alltså, förstår ni? Det är i alla fall jag så, jag har livlig fantasi. Så att, det sista jag var på, eller det senaste jag var på, det var i konsthallen. Nu ska jag inte ta det ifrån, men konsthallen, där har de ju lagt ut såna här som jag sa, kofilter. Förstår ni, har ni varit där, har ni sett det? Och jag har haft så många som har det, och de är bara utlagda på liksom, ja, ställen liksom på marken va. Så, och det människor som jag då känner så här, alltså vad är det för mög som ni satsar på? Alltså det har ju kostat hur mycket som helst, det är ju filtar bara så. Men när man går in där, barnen, ungdomarna, man ligger på filtarna och så vidare. Så konst, där, med konst händer någonting. I både hjärna och hjärta faktiskt. Och det är ju, så det måste vi ha. Och därför är det ju extra kul nu att Östra Grevie-eleverna, på väldigt kort tid vad jag förstår, jag har hunnit prata med några stycken, har producerat den här spännande utställningen, både här inne men också där ute. Och när jag gick där så blev jag rent snurrig i huvudet, för jag fick så många idéer. Alltså där händer någonting i kroppen. Så jag är som Malmö stads representant oerhört glad för att vi stödjer det här stället med pengar och med support. Och vi kanske kan göra lite mer, inte vet jag. Jag öppnar inte upp någon börs nu. Så ja, jag gör gärna det. På en gång. Jag bara liksom, hallå. Så jag inte får det sen. Ja, nu lovar hon så. Jag öppnar inte upp någon, men jag tror ändå att vi kan bidra. För det här är kultur i allra högsta grad. Kultur är det sättet vi lever, det är det sättet som vi har och alla de grejer vi har runt om oss. Så att jag är jätteglad, och jag är jätteglad att jag fick träffa flera av eleverna som ändå fick berättat lite grann och visa på sin konst. Och det har ju satt ihop, snurpa er fantasi också. Och kanske är vissa av er inte alls engagerade och tycker liksom rymderna, där är ingenting. Vi skickar bara upp en massa pengar och så händer ingenting. Men för flesta så är det ju någonting som händer. Så att jag är glad att jag kom hit, jag är glad att jag fick bevista den här utställningen. Och jag kommer med all säkerhet tillbaka för att delta i något arrangemang här. Och då ska jag inviga, och jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men jag kan ju slå med någonting. Härmed önskar jag eleverna från Östra Grevie folkhögskola extra lycka till med era fortsatta studier på det här. Ni behövs verkligen, det är ni som är framtiden. Härmed är detta invig. Här har vi en bok som handlar om egentligen mest om vårt sällskapsgrundare, Knut Bullmark. Ja. Och det allra viktigaste av allt är vår alldeles nyligen färdigställda verksamhetsberättelse. Ja. Där har vi liksom påskhelgen. Okej, det är så. Det blir ingen förhör för detta senare gånger. Det är någonting att hantera. Men har vi en liten. Jag ska vara rättvis och säga att nu ni som i våra medlemmar fick räcka upp handen, men alla ni som har gjort konstverken, hand upp. Ja, så vi får utbyta lite idéer mellan de respektive grupperna här. Och jag vill bara göra en rekommendation till er, nämligen att konsten här finns ju faktiskt på lite olika ställen. En del har vi ju sedan tidigare här på väggarna. Det är ju amatörastronomiska bilder. Inte nödvändigtvis har vi just här, men ändå andra amatörastronomer finns på olika ställen. Det där är ett mycket speciellt så kallat pulsarium som ni inte kan se någon annanstans i världen. Och jag är säker på att våra medlemmar kan berätta i flera timmar om hur det hänger ihop, om de orkar. Nej, men det är väldigt speciellt. Och vi har också ute här i gången Space Art från en tidigare påskutställning. Och, icke minst, det rekommenderar jag ett besök på vår toalett. Vilket man kanske inte alltid rekommenderar. Men där kommer jag också hitta lite konst. Det är alltså barnteckningar som jag samlat upp i samband med olika verksamheter som vårt sällskap har gjort. Icke minst på Malmöfestivalen, där vår astropedagog Peter
han har säkert upp handen nu, som har hand om vår barnverksamhet, initierar olika verksamheter av typ för barn att rita din favoritutomjording, och vi har flera hundra sådana teckningar. Så nu tyckte vi att det var dags att visa upp en del av barn. Så, nu ska vi lämna ordet här till Max Andersson, som ska berätta om han och nu berättar du om det här fina utställningen. Det ska vi försöka. Ja. Det blev en lite tack. Tack så mycket för att vi får komma hit och ställa ut. Det vill jag säga först och främst. Det är ju himla kul. Och jag ska inte fortsätta på det tänket. Men jag ska berätta lite grann om skolan som vi kommer från allihopa. Östra Greve folkhögskola, som är en av Sveriges till det studerande antalet största. Vi är närmare 500 studerande i Östra Greve och i Malmö och Persborg, där vi också har en skola. Vi är väl också en av de äldre. Vi firade vårt 100-årsjubileum 2014-2015 terminerna. Och går nu alltså in på 101:a året som folkhögskola. Jag är ju då lärare för grafiken, och grafiken är en del av konst- och designutbildningarna på skolan. Vi hette tidigare estetlinjen, men konst och design berättar lite mer om vad vi är och eller vem vi är och vad vi gör, ska man kanske säga. Och vi har då förutom grafiken som är en konstgrafisk utbildning som representeras här idag utav nästan hela gänget. Grafisk designutbildningar, fotografiutbildning, textilutbildning och en fri förberedande konstutbildning under det här konst- och designtaget. Så det är lite grann så som Östra Greve är organiserad för vår del. Sen har vi allmänlinje, turismlinje och vi har SFI-utbildning och allt möjligt utifrån det. Ett obligatoriskt ämne som alla också läser är teckning, och teknisk lärare Camilla Palm, som räcker upp handen där, ja, är egentligen initiativtagare till att vi hamnade här. Eftersom vi skulle hit en måndag morgon och titta på fyra planeter som hade ställt sig på rad. Och jag tänker att du på något vis skulle utnyttja det i din undervisning. Men då blev det moln, så det blev hinskvist. Och det är ju känsliga för, eller ni är känsliga för här uppe på kullen. Vilket vi tyvärr är varse här idag också. Men vi hoppas att vi kanske att spricka upp lite. Men det ledde i alla fall till att vi senare kom hit på ett studiebesök och fick en liten presentation av hela TIMOPS, Tycobar Observatoriet som vi kallar det. Ja. Verksamhet. Och det var jättespännande. Och sen föddes idén om en utställning här, och vi blev hitbjudna att göra någonting. Och utifrån det har vi arbetat då med den här utställningen. Och jag har varit med lite grann, men sen stack jag till Sicilien. Och de studerande här fick på sitt lov själva sammanställa och slutföra den här utställningen. Och det har ni ju verkligen gjort med den äran, måste jag säga. Jättespännande att komma hit idag, jag har inte sett innan. Och se alla era triangelformade framförallt verk som hänger ute. Plus det som finns här inne. Som sagt innan så är ni ju här och ni är villiga att berätta om det ni har gjort. Så att låt er haffas och tänka inte att haffa de som är här och prata lite om konsten och det de har gjort. Det var väl det, och som avslutning då några tack. Det är Ulf och Peter här som var de vi träffade först. Så tack så mycket till er. Tack sen vidare till Peter här som är ordförande. Vi har inte träffats förrän idag här. Men, så, och det är naturligtvis ett stort tack till alla andra också. Vi har gett oss en möjlighet det här liksom, att ha ett specifikt mål att arbeta mot. Och det är jättebra. Tack för det. Och sen då naturligtvis tack till alla studerande som har gjort detta. Jag skrev någonting här om ansvar i både idéarbete och praktiskt genomförande. Det har ni verkligen gjort och tagit ansvar för.
Ja, det var det jag tänkte säga. Så tack så mycket. Ja, det var väl ungefär själva invigningen. 2 kommentarer. Det är ju inte jättelätt att få ut information om detta i massmedia. Speciellt inte när massmedia, gammal media, då, inte ens kommer ut i tidningsform. Men jag skulle vilja uppmana alla, jag kan tänka mig att det finns en hel del här som jag använder moderna sociala medier, att omgående kvittra ut och vad ni gör om det här. Va? Och så att vi får hit så mycket folk som möjligt. Imorgon ska det väl bli sol dessutom, kan jag säga. Så det är aldrig för sent att göra den sortens marknadsföring. Vi vill klart ha väldigt många personer hit. Var den ena saken. Och den andra också som jag glömde säga. Vi har ju kom tillbaka nu alltså säg en stjärnklar måndagkväll. För då har vi ju öppet för allmänheten. Då får ni chansen att titta genom våra teleskop. Alltså stjärnklara måndagkväll klockan 19 också. Snart blir det på klockan 20 då givet att få ljus ut på sommartid. Och sen ska ni givetvis bli medlemmar i sällskapet också. Det finns tidningar man kan köpa för en billig peng och en bok jag har, som jag närmast ska kommentera, som man också kan köpa. Och som sagt, även nu gå ut och titta i de här sidohusen där vi har våra två huvudteleskop och vi har medlemmar som kommer att visa lite där ute också. Så att, då är det väl dags att mingla antagligen. Tack ska ni ha. Thank you.